oktober, december på yttersta allvar. Var redan nere i den vikten jag brukar vara under säsong. Jag vet att coach också hade väldigt höga förväntningar på mig kring 2022. Skulle vi spela andra matchen mot AFC som skulle vara ett riktigt bra motstånd då. Då det är Superettan också. Och det är där resan börjar. Adil Titi och det verkar vara riktigt illa här med Adil Titi, för spelarna skriker på att han måste ha vård. Jag landar på rygg och allting är ganska tyst där och då i skallen. Och kollar mot min fot och ser att ben hänger till höger. Otäcka scener och rapporterna säger att det är ett misstänkt ben eller fotbrott. Sen när jag väl kom in i sjukhuset så är jag för mig att jag låg på en bänk. Och vad jag kommer ihåg nu så var det ganska många läkare runt omkring mig. De dosade in ganska mycket morfin för att få ner min smärta. Och så försökte de rätta till min fot när jag väl var vaken. Jag var ju jättearg just den tidpunkten. Så fick jag någon lugnande för att jag skulle lugna ner mig. Men ja, sen så sov jag ganska rejält. Och vaknade upp gipsad och hela den biten. Vi kom i princip överens om att det är bättre med att opereras ner i Göteborg. Vilket jag är tacksam över. Och jag får åka ner, få flyga ner till Göteborg från här uppe på Borlänges flygplats. Hamnar i Göteborg i Mölndal sjukhus. Är fortfarande förstörd. Familj ringer och vänner ringer och svarar inte någon i princip. Jag har ännu inte lyckats operera mig då det skedde olika komplikationer i Falun tyvärr. De har gipsat mitt ben och lade tillräckligt mycket fel så mitt ben stack ut ännu mer än vad de gjorde. Så det var jättetråkigt. Jag var väldigt irriterad och arg just den perioden av mitt tid. Alltså att ligga där och inte kunna göra någonting. Men idag är jag väldigt tacksam för det faktiskt. Det lämnade utrymme för min före detta klubb IFK Göteborg att kliva in och skicka sin läkare, Jon Karlsson, och komma ner och operera mig. För tanken var att jag skulle opereras på ett ställe. Och då därför även 2-3 läkaren kom förbi och sa att det är en väldigt hög risk att du inte kommer kunna spela fotboll på den elitnivå du gör just nu. Men Jon Karlsson räddade då mina 2 ligament och mitt ben. Jag var gipsad i runt omkring 3-4 veckor. Och sen så fick jag en stor skena, så det kallas. Som jag gick runt med för att ta mig runt, och, runt om huset och gå till gymmet och cykla och massa annat. Och då även den perioden jag då gick in i min gymperiod. Vilket var för mig att kunna få ut lite aggressioner och få känna lite att jag tränar ordentligt, även fast jag inte kunde göra så mycket längs benen. Jag var på besök här uppe i Borlänge då och då för att kunna fortfarande träffa gruppen och bibehålla sammanhållningen som hade skapat längs försäsongen, även fast det var lite kortare för mig. Och det var alltid jättelite välkomnande att komma tillbaka hit och möta gruppen och ändå så känna sig del av laget. Det gick väldigt bra för oss också även, och det var alltid kul att se folk så glada. Så var det egentligen bara för mig att jobba mig tillbaka för att kunna bidra också. Hej! Tjena! Super. Bra, kul att se dig. Samma. Det är bra. Okej. Jag tror det är riktigt, men tack om du ser. Skönt att vara tillbaka i Borlänge. Just det. Ja. Vi ska kika lite på foten, benet idag. Du har ju hållit igång på egen hand. Det finns ju, men den kanske är svårare att hitta för dig aktivt med musklerna. Ja, jag tror det. Så. Och jag vet när jag pratade med din fysio nere i Göteborg så sa han att ni har inte börjat med så mycket passiv rörlighet än. Alltså han har inte stått och töjt i dig. Nej. Så att det kan man ju börja med lite grann också, tids nog. Men än så länge så kommer ju det aktiva ge mycket rörlighetsträning också. Men om du bara drar båda fötterna mot ansiktet då, så att du flexar upp. Nollläge kommer du till i alla fall. Nu är därför du kan gå så bra också. Och trappgång hade blivit bättre, sa du va? Ja, ner och ner mycket bättre. Ja. Skulle inte gå överhuvudtaget förut. Ja, men precis. Och så som att du gasar i bilen. Nu är båda.
Och det är samma här, smärtfritt när du gör det aktivt. Mm. Bra. Så testar vi de här rotationerna då, hur mycket kan du få till? Ja, till höger då. Ja, vi kan testa utåt först. Bra, snyggt. Och inåt. Ja, men nu har du lite rotation. Lite. Ja, lite. Det... Men det här är Adil som helst skulle vara frisk idag som pratar. För det här, du, så här sa du inte till mig, du sa det går inte. Nej, jag skakade då förut. Mm. En gång till. Bra, snyggt. Men den finns, och det är det viktiga, för då har vi något att bygga på. Det är värre om vi inte ens hittar det, för att då måste vi börja där. Bra. Jag åkte tillbaka ganska snabbt skulle jag säga till fotbollsplanen, enligt planen då. Och om man ska vara helt ärlig så var jag inte redo. Alltså jag hade ju fortfarande komplikationer med fotleden. Och jag började väldigt hårt vid sidan av för att komma ikapp med löpning, med känsla av boll och komma in efter träningar. För att kunna få in det lite extra så jag kan komma lite förbi eller komma lite ikapp. Men jag kände att det var värt eftersom jag ville verkligen inte komma tillbaka och kunna bidra med mitt. Vi var ju topplag och vi siktade på Allsvenskan. Arbetet är tysta. Så ska ni sträda fram. Det börjar bort och det kommer gå skitbra. Det är positiva. Hur är månader sen? Inte så mycket. Det ligger långt före min prognos. Lite tacksam. Satt på bänk mot Östersund. Jag tror Öster var matchen efter det. Så mötte vi ett topplag. Vi är också ett topplag. De låg på tredje plats för mig. Vi låg på andra plats då efter Halmstad. Vi spelar mot dem och vi får dra på sig rött kort ganska tidigt. Tyvärr. Och jag tror vi låg under med 3-0 vid 50 eller 60 minuten. Så var det mer att gå ut och inte låta det bara fallera helt. Och så var det som vanligt. Jag hade inte så höga förväntningar om man skulle få spela ändå. Tänkte jag. Det är i princip en slutmatch. Men så kallade coach på mig i, jag tror det var typ 60 minuten. Och jag gick från att vara ganska kall. Det har man inte känt de här fjärilarna på länge. Den här nervositeten på väldigt länge. Och jag gick från 0 till 100 väldigt snabbt. Och alltså bara att kunna ha min västen, ta min t-shirt, ta på mig min matchtröja som jag inte tog på mig senaste skadan då. Kom ut där. Visst, matchen är i princip slut, men det kändes inte så för mig. Det kändes som att fan, att vi typ visa fansen och det stödet du har fått på sidan också, att vad de har missat. Alltså för mig att känna att om jag är här. Jag är här, jag kan bidra, jag kan vända upp, jag kan hitta bra passningar till våra offensiva spelare, jag kan vinna en boll, jag kan springa kapp på någon och tillföra det jag brukade tillföra. Så hade vi match mot Dalkurd borta veckan därpå, jag för mig. Och då fick jag för mig att det stod 1-1 när jag kom in. Så jag var in i typ 75 minuten. Så jag tror lite kortare innan då, kontra Öster. Och jag kommer ihåg att Skodra gjorde mål i 92 plus, kanske 93 plus. Och avgör matchen. Här får de chansen, skottet kommer! Och det är mål i den 94 minuten! Alltså de här känslorna, de här berodalbanorna av att shit, 3 poäng och kunna få det här med stolpe in. Kunna vara glad och känna sig en del av laget igen när man har varit så länge utanför och inte kunnat bidra med någonting överhuvudtaget. Vi har ett 8-8 spel, 2 dagar innan match mot Utsikten. Pontus Rudin kliver in framför och ska, och vad jag tror, rensa bollen. Och när jag känner någonstans inom mig att han kommer försöka ta en touch, alltså runt omkring mig, så hinner jag ändra riktning helt och
stoppar ner vänster benet och ska trycka till höger. Då känner jag hur mitt vänster knä passerar den linje den inte har passerat innan. Och jag faller upp då. Alltså just de 24 timmarna efter jag fick höra att jag drog korsbandet var jag helt förstörd. Och det blev mycket värre än vad jag trodde. Jag var mer förberedd på allting som väntar nu kontra hur det var första gången. Första gången var allting nytt och smärta på den där nivån var jag inte van vid. Och att inte kunna ta hand om sig själv var jag inte van vid. Och man blir verkligen tacksam över saker och ting man kan göra på vardagligt som man inte tänker på. Som att kunna gå, som att kunna handla, som att kunna gå till hämta mat. Som att kunna ta hand om sig själv bara i allmänhet. Men nu visste jag, okej, det här kommer jag vänta och vad behöver jag då från människorna runt omkring mig, min familj då. Och väl upp en plan även med min sjukgymnast Martin Bergqvist. Att jag tror det var typ 5 dagar efter min operation så var jag redan där inne och skulle börja min rehab. Även fast mitt lår såg ut som en tandpetare, vilket jag gjorde, så var det bara okej. Men det är där vi är just nu. Och det kan bara bli bättre i princip. Alltså, jag kommer ihåg att jag sitter hemma, sängliggandes, har extremt tråkigt och... Alltså redan där och då övervägde jag om jag skulle sitta och kolla på fotboll igen. Eftersom jag inte kommer kunna göra det på ett bra tag. Och jag kommer ihåg att matchen hade precis börjat och jag... Alltså... Jag var väldigt tveksam om jag skulle kolla på matchen eller inte. Men jag valde att sitta på tvn och kolla på matchen. Det var en bra match, vi är ett topplag och vi kan fortfarande nå allsvenskan. Och när jag väl såg att mina lagkamrater gick ut med den tröja och kämpade till. Så vet jag att mina lagkamrater är där för mig. Alltså, och jag skulle säga att den artist kändes även när de var ute på plan också. Jag kommer ihåg Jukis mål. Springer kanske förbi 3-4 stycken och sen efter gör ett A, han och Erik då, mot kameran. Nej, det var lite känslosamt faktiskt, men glädjer mig. Korsla upp en plan för mig och det innehöll väldigt mycket spring. Of a god, I hear my monolith. Born in the heart of the fire, rose out of it. Walk through the valley of giants with no fear. Try to throw rocks at the sun, I'm still here. Diamonds under the pressure, I'm still shining high. Storming in by force. Alltså, jag skulle säga att jag inte är alls nervös. Jag hoppas du kommer senare. Jag tror jag är lite bättre när jag är lite nervös. Jag brukar ofta gå till en match med att det är bara jag som kan göra fel. Det är inte att motståndaren är jättebra eller att en lagkamrat är jättedålig. Utan det är bara att handla om mig själv. Kunna bidra så mycket jag bara kan. Känna av situationen, känna av tempot under matchen. Kunna kontrollera så mycket du kan kontrollera. Och allt du inte kan, kan du inte göra såklart. Och bara för att kunna gå ut och spela ordentliga minuter. Och förhoppningsvis vinna. Imorgon har det betytt väldigt mycket för mig och klubben, vet jag. Alltså, och kunna bygga momentum, relationer med andra lagkamrater är också väldigt viktigt. Och det bygger man främst under match. Så det är också en del för dem att lära känna hur jag spelar fotboll. Vilka passningar jag ser. Och hur de vill ha bollen. Eller vilka tecken jag gör när jag kommer kanske hitta det långa kontra den korta. Och det, allting sker i samband med match. Det är kul att få spela fotboll på den här nivån också specifikt.